En imam deltog i ett samtal om påsken i SVT. Fredrik Federley ställer upp i kyrkovalet. Och i en kyrka i Göteborg visar man konst där Jesus framställs som homosexuell och där Greta Thunberg framställs som helgon. Det ska vi prata om i det här avsnittet av Veckans Nyheter. Vi ska också prata om att historikern Dick Harrison argumenterar för att uppståndelsen kan ha ägt rum. Ja, välkomna tillbaka efter det lilla påskuppehållet. Med mig har jag återigen Sven Almqvist. Välkommen. Tack, tack. Ja, vi ska börja med att prata om SVT som vi har pratat om några gånger förut. Mm. Och den här gången handlar det om ett inslag i programmet Helgstudion där man hade bjudit in ärkebiskop Antje Jackelén för att prata om påsken. Mm. Och till det här samtalet hade man också bjudit in imamen Nasir Ahmad Arif. Och de pratade i slutet av samtalet om hur trossamfunden har påverkats av pandemin. Men i början pratade man då om påsken och där fick också den här imamen delta. Vad säger du om det här inslaget? Alltså jag kanske överraskar dig när jag svarar faktiskt nu. För att ja, alltså varför inte? Alltså det jag menar är, det är klart att det är en stor påsk och det är ju kristen högtid. Och Ante Jackelén sa ju helt rätt då om att det handlar om Jesu Kristi död och uppståndelse. Och att det här är kyrkans kanske största högtid. Och sen då så hade man en företrädare för en annan religionsuppfattning. Alltså i det här fallet då imamen. Och han säger, vi firar inte påsk. Alltså någonstans, jag tycker ju det går att göra så va. Som SVT vill ju kanske lyfta fram kontrast. Jag tycker till och med att det är så här att för alla dem som, det är ju en käpphäst jag har va. Att vi inte ska blanda ihop religioner i någon form av pyttipanna-religion. Va? Alltså alla vägar duger, för det är varken rätt mot islam eller mot kristen tro faktiskt, tycker jag. Så att här kommer det ju fram. Alltså, för oss kristna är påsken nummer ett, eftersom vi tillber Jesus som Guds son. Medan i islam firar man inte överhuvudtaget det, för det är någonting helt annat. Alltså, vi tillber inte samma Gud, vi har inte samma religion, och det tycker jag framkommer tydligt. Så att Så kan man se det, tycker jag då. Så att, jag förstår ju självklart att man skulle kanske vilja ha större tyngdpunkt på kristna företrädare. Men man kan göra ett sånt pedagogiskt grepp som faktiskt SVT gjorde, tycker jag. Men hade det inte varit naturligare då att bjuda in en judisk företrädare eftersom de också firar sin påsk? Det tycker jag på ett sätt är sant. Man skulle ju faktiskt kunna ha haft med rabbin som talar om Pesach och som ju ändå den historiska ursprungliga grunden för påsk. Och därför, och då har man också visat hur judendomen och kristendomen ligger väldigt nära varandra i någon form av tänk här. Va? Medan islam är något helt annorlunda. Så det hade varit bättre. Sen kan det ju vara så. Jag menar, det bor ju mer muslimer i Sverige utövande än utövande judisk troende. Så att det kan ju finnas en aspekt av det som kanske SVT ändå valde att lägga in. Så att jag kan förstå faktiskt hur SVT gjorde det här, men visst, alltså det är ju den verklighet vi lever i idag. Ja, vi ska byta ämne och då handlar det om Centerpartiets tidigare toppolitiker Fredrik Federley som fick lämna sina uppdrag i slutet av förra året då det framkom att en person som hade levt nära honom hade begått grova sexualbrott mot barn. Och det är lite oklart exakt hur länge Fredrik Federley hade känt till detta. Men han kände i alla fall till det under några månader innan han berättade det för partistyrelsen. Och det var då i samband med avslöjandet han berättade det. Och han var också tillsammans med den här mannen en liten tid efter att han hade fått veta de här sakerna. Och nu ska Fredrik Federley ställa upp i kyrkovalet i Gagnef kommun för en borgerlig lista. Och han motiverar det här med att han vill ge tillbaka eftersom han tycker att han har fått mycket stöd från kyrkan under en tid han mådde dåligt. Vad säger du om det här? Alltså, för det första finns ju ingen, han är ju inte dömd för någonting. Och han har ju rätt att ställa upp som förtroendeman i ett kyrkoval. Absolut, självklart. Han är ju en jätteduktig politiker som sådan. När väl det är sagt va, så tycker jag att det är ändå problematiskt. Va? Det finns ju ändå en del frågetecken att reda ut. Nu vet vi ju inte om det är så. Det har ju varit någon skärmdump som har stått i Expressen runt det här och så vidare. Att kanske han hade läst de här domarna innan. Det vet ju inte jag om hur det egentligen är. Men Expressen har ju hävdat så i alla fall det. Och då menar jag det att det är aldrig bra om en politiker uppfattas, inte tala sanning.
För jag brukar säga, sjunger man falskt i rum A så är ju risken att man sjunger falskt i rum B också. Va? Så vi behöver ha med politiker och företrädare som vi känner förtroende för. Va? Och när det gäller kyrkan och så, alltså förtroendet är ingenting som du kan bara kräva att få. Det växer fram. Och när det gäller sådana här frågeställningar om barn och sexuellt våld mot barn, så tror jag gemene man reagerar väldigt kraftigt runt det. Men ska han verkligen dömas för något som han själv inte har gjort? Nej, dömas. Människor dömer. Gud förlåter, men människor förlåter ju inte så enkelt. Och det är ju det som har med förtroendet att göra. Att det tar tid. Men Bibeln pratar ju om att vi alla gör fel. Och Jesus säger att det är de sjuka, inte de friska som behöver läkare. Det vill säga de som inte ser sig som rättfärdiga. Är inte en kyrkan en bra plats just för personer som inser sina brister? Absolut. Alltså det är ju det som är kyrkans uppgift. Va? Och även människor som har fallit måste ju få en chans att komma tillbaka. Men förlåtelse ger ju Gud. Förtroendet tar längre tid att få från människor. Och är man vis så får man invänta tills dess att förtroendet växer. Ja. Vi ska byta ämne. Mm. Och då ska vi förflytta oss till Göteborg. Ja. Där man i den svenskkyrkliga Masthuggskyrkan har gett plats för en utställning. Mm. Från prästen Mats Hermansson. Mm. Och i den här utställningen så framställs Jesus som homosexuell fånge under förintelsen. Och i en annan bild så har han en tröja med en regnbågssymbol på. Och klimataktivisten Greta Thunberg framställs som ett helgon eller någon form av ikon. Nu misstänker jag att du kanske är kritisk till det här, men jag kanske har fel. Vad tycker du? Det är bara för att jag överraskar i andra frågor. Alltså, Mats, jag har inte sett hans konst. Han är säkert en duktig konstnär, så utgår från det. Konstens roll är att väcka känslor och även att provocera på då, kanske på sitt sätt. En del kan tycka det, alltså väcka känslor i alla fall. Och man brukar tala om konstnärlig frihet. So far, okej. Men, ja men det är ju provocera. Måste man lägga in konst i ett kyrkorum vars funktion är, och syfte är annorlunda menar jag. Människor kommer ju in i en kyrka med syfte av tillbedjan, med syfte av vördnad och med syfte att på något sätt möta det heliga. Nu vet vi ju att inte Gud sitter i väggarna, men det är ju ändå kyrkans har ju avskilts för detta. Det är ju där den onödiga provokationen finns va. Jag har ju en relation med Jesus Kristus. Jag känner mig ju provocerad av det. Att beskriva Jesus på det sättet. Han var ingen horkar. Han var ingen pedofil. Han var inte en homosexuell. Men han var en sann människa som avstod för att utöva sin sexualitet. Just för hans syfte som människoson. Så för mig så blir jag störd och kränkt i min tro. Att överhuvudtaget använda Jesus för sådana syften. Så att det är mitt svar faktiskt på det. Så det är provocerande, men varför måste man ju göra det då i ett helgat rum? Va? Jag tycker det är väldigt tragiskt faktiskt. Mm. Ja, vi ska gå över till det sista ämnet. Mm. Och då handlar det om Dick Harrison som är professor i historia. Just det. Och han går ut i en artikel i Svenska Dagbladet där han går igenom olika teorier kring den tomma graven som beskrivs i evangelierna. Och i den här argumentationen kom han fram till att vore han en detektiv som inte kunde tro på något gudomligt ingripande så skulle han kanske peka det anklagande fingret mot någon av kvinnorna som Maria Magdalena exempelvis, att de då skulle ha forslat bort kroppen och mutat vakterna på något sätt. Men han menar att den teorin är bristfällig och att den minst bristfälliga teorin är att Jesus faktiskt uppstod. Mm. Vad säger du om det här? Alltså Dick Harrison är ju inte vem som helst utan han resonerar utifrån en viss logik här som jag tycker är väldigt spännande naturligtvis. Alltså grejen är ju den. Alltså först och främst måste vi utgå ifrån vilken världsbild har vi. Om vi har en världsbild som säger, vi har en öppen världsbild. Alltså låt oss gå dit bevisen leder. Då är det här jättespännande. Men har vi bestämt oss från början att vi har en sluten och trång världsbild som ju är populärt att ha idag. Ja men då kan ju ingenting övertyga någonting va? Av det som inte går att mätas och vägas. Så det Dick Harrison gör här är att han följer en form av logik och då pekar logiken på att alltså det verkar finnas en logik i att det unika hände, att Jesus faktiskt uppstod ifrån de döda. Och det finns tunga argument för det, Sara, som jag gärna vill ge.
Ska jag säga någonting om det, tycker du? Det får ni göra. Vad är det starkaste argumentet? Nej, men det är alltså, låt oss säga så här. Det finns otroligt många starka argument. Och jag ska göra snabbt. 5 snabba. Yeah. Jag vet inte om vi har tid med det. Vi får ju bara ha så kort tid på de här programmen. För det första, förutsägelse. Jesus hade förutsagt att liksom Jona var i fiskens buk i 3 dagar och 3 nätter skall människosonen vara det. Alltså, det var både förutsagt i Gamla testamentet och av Jesus själv. Det är ju rätt unikt. 2. Vi kommer till den tomma graven. Den är ju tom. Ja, men fram med liket, och vi kan skippa det här med kristendomen. Men vad var hans kropp då? Vi vet ju att det fanns vakter utanför som med dödsstraff belangat skulle vakta denna grav. Och nu påstås det då, den officiella grejen var ju då den, att lärjungarna smög sig dit, rullade ut en jättestor sten, men de såg fortfarande. Och så forskar man ut en kropp. Och så säger man att det var lärjungarna som gjorde det. Men om de sov, hur kunde de då se att de gjorde det? Alltså, hur man än vrider och vänder på det, så är det väldigt osannolikt att vad hände med kroppen? Det är ett argument. Det tredje argumentet är att det var kvinnor. Bibeln beskriver att det var kvinnor som såg honom och vittnade. Det har varit i alla århundraden, årtusenden, en negativt, eftersom kvinnans roll som vittnen har varit, på grund av patriarkala system, väldigt lågt värderat, faktiskt. Men nu inser vi ju, det ökar ju trovärdigheten, att de skriver så beror helt enkelt på att det var så. Och sen kommer det femte, ska vänta med det fjärde. Det femte argumentet som är helt unikt är, hur kan en skara slagna lärjungar som har sett sin mästare korsfästas plötsligt explodera av vittnen och berätta om ger sitt liv? Alla ger sitt liv utom Johannes då, av apostlarna. Vi har sett honom uppstånden. Alltså Sara, man ger inte sitt liv för en lögn. Man släpar inte ut ett lik och försöker få låtsas tro att det lever. Och sen så ger man sitt liv för det. Man gör inte det. Och inte speciellt inte när den mästaren har sagt att det ni ska göra är sanningen. Leva i sanning. Och även missionsforskare, även icke-troende forskare säger det är unikt den tillväxt kyrkan hade. Det vill säga, de var med om någonting som var så revolutionerande att det vände upp och ner faktiskt på romarriket sen också ytterst sett. Så alltså argumenten talar för det hände någonting enormt. Det fjärde argumentet, om jag hinner ta det nu, som sällan hörs. Och nu för jag fram, det står i Matteus 27, vers 51, 52, 53, det är helt unikt. Det står att i samband med att Jesus dog, så står det att klipporna rämnade, gravarna öppnades. Och många nyligen avlidna heliga fick liv i sina kroppar, gick in i staden och vittnade. Har du tänkt på att det står så i Bibeln? Så tänk er själva att många vet vi inte vad det är för funktion. Tänk att det kommer in ett antal, kanske 100, som nyligen har dött, fått liv och berätta vad som har hänt bakom döden. Inte undra på att det blev sån våldsam kraft i missionsimperativet. Så det var det fjärde argumentet som också förklarar delvis det femte argumentet. Lägerna mötte det själva, honom själv. Och sen är det ju faktiskt så, Sara, jag har också mött Jesus. Jag tror ju att Jesus är uppstånden ifrån det döda. Så jag vet inte om du vet om det, Sara, men Jesus lever faktiskt. Det vet jag. Det är bra. Tack så mycket, Sven. Det får bli slutordet. Innan vi avslutar helt ska du som vanligt få leda oss in i bön. Tack. Fader, vi tackar dig att du sände Jesus hit ner till jorden för att uppfylla profetiorna. Ta all synd, allt elände, allt mörker och dö på ett kors för vår skull. Och tack Gud att Jesus uppväcktes ifrån de döda. Uppfyllde all skrift. Och att han får upp till himlen och sitter just nu på Faderns högra sida. Han sitter på din högra sida, Fader. Tack Jesus att du fullbordade allt. Och att det är sant att du lever. Rör vi alla människor som ännu inte upptäckt dig. Som kanske söker dig i andra religioner. Som brottas med olika saker. Herre, hjälp också alla oss som misslyckas i livet och som behöver förlåtelse. Tack att det finns förlåtelse i ditt namn. Amen. Amen. Ja, det var allt vi hade för den här gången. Roligt att ni vill vara med och hoppas att ni vill se oss även nästa vecka. Ha det fint!